Adventkyrkans musikprogram. Ja, vad trevligt att just du sitter där. Och du brukar lyssna till våra program? Nej. Men musik tycker du väl om? Nej. Jo, lyssna på det här. Det här är våran signaturmelodi. Nej. Du är hjärtligt välkommen till musikprogrammet från Radio Adventkyrkan. Och jag ska börja med att inbjuda er till en konsert tisdagen den 28 mars i Adventkyrkan här uppe vid Norra Bantorget. Det är så att vi får besök av den kände trubaduren Torkel Selin och dragspelsmästaren Sune Banger. Och de kommer att ge ett rikt sång- och musikprogram här uppe i Adventkyrkan. Tisdagen den 28 klockan 19. Lars-Åke Albinsson är programledare och ger aktuella glimtar från Läkarmissionens hjälpverksamhet. De har ju ett världsvitt hjälparbete. Och enligt UNICEF så finns det cirka 30 miljoner så kallade vilda barn i världen. Och det gör stora insatser genom den kristna missionen för att hjälpa dessa barn. Och många räddas ur förnedring och misär till ett meningsfullt liv. Kollekten går till det här hjälparbetet bland barnen. Därför att både Torkel Selin och Sune Banger, de arbetar för Läkarmissionen. Och det vill vi också stödja. Så hela kollekten går till den här verksamheten. Om du vill hjälpa stackars barn och också lyssna till vacker musik, kom till Adventkyrkan den 28 mars klockan 19. Hjärtligt välkommen. Mina händer märken bär. Kom nära mig min vän. Och jag ska hela dig. Vill du till himlen nå en gång. Kom nära mig. Hör er ju. Den du hör i bakgrunden som sjunger just nu, det är Torkel Selin. Jag har en liten klockakärlek till just den här sången. Det är han och Sune Banger. Och du ska få lyssna på ännu en sång av dem så att du får ett smakprov på hur det kommer att låta tisdagen den 28 i tredje klockan 19 här i Adventkyrkan uppe Olof Palmes gata 25. Torkel Selin sjunger Var jag går i skogar, berg och dalar. Var jag går i skogar, berg och dalar följer mig en vän, jag hör hans röst.
den där han och tröstar mig igen. När långt borta tycks mig vännen kära, ja då minns hans ord en liten tid. Sen en tid igen och jag är nära, då blir åter fröjd och fri. Sen en tid igen då jag är nära, då blir åter fröjd och fri. Endast du uppstånd kan mig frälsa, endast du är med mig var jag går. Dina sår är läkedom och hälsa, fäst min tro till dig att hem jag går. Genom liv och död frälst och salig ropa vid ditt möte, o min Herre, o min Gud. Frälst och salig ropa vid ditt möte, o min Herre, o min Gud. Vi kommer att bjuda på många olika stilar av musik idag. Nästa skiva kommer Thomas Adolfsson och Anders Falk att sjunga och stå för. Den heter Vidare. Du vet att det står i Bibeln att den som söker ska finna. Och att den som bultar för honom ska vara upplåtet. Det ska öppnas för honom. För Gud är sån att han släpper inte taget. Han fortsätter och fortsätter att försöka påverka en människa. Vidare. Vi söker efter ljus genom teleskopen. Vi letar efter liv där andra solar ror. Vi sänder ut ett rop, lyssnar efter ekon. Vi sträcker ut vår tro så långt det någonsin går. Vi drivs att finna svar, att se genom illusioner, att sträva mot en gräns i en oändlighet, att lösa varje del av universums ekvationer, för att stilla för en stund vår vetgirighet. Vi söker vidare, vi vill inte stå kvar med en syn på vår omvärld som är begränsad och smal. Vi vill se vidare, för vi känner perspektiv. Vi har rymden i blodet, den är en del av vår liv. Likt äventyrens skepp som besegrat oceaner, sänder vi vårt hopp på en hoppfull färd. Låter tanken sväva runt i galaxernas bana, letar kunskap om oss själva i varje främmande värld. För även du och jag består av stoff från en stjärna, som varje planet
Gud med alla människor? Ja, det gör han. Hur trassliga liv vi än har så orkar han. Det är ett mått på hur stor Gud han är. Men hur handlar han med människor? Jo, han försöker dra dem närmare. Det är en stilla påverkan. En tanke här och ett möte där. En god påverkan som fastnar i våra sinnen. Om du inte står emot Gud utan låter honom fortsätta, så kommer han inte att sluta och dra dig närmare sig. Fortsätt att göra det du vet är rätt. Han kommer att närma sig dig mer och mer, och det växer och växer. Thank you.